Det är en särskild sorts krut i honom som får en att blindt tro på att här har Sverige om något år äntligen en ny världsmästare på cykel. Det här handlar om Gösta Fåglund Pettersson ifrån Vårgårda i Västergötland. När han var 18 år så drog en cykeltävling genom byn. Då rusade Gösta raka vägen till cykelaffären. Det här var en sport att satsa på. Nu är han 22 och redan en etablerad stjärna. Ja, början när jag började cykla var inte tillräckligt tränad, men nu efter ett par år går det rätt så bra, hyfsat. Så nu tycker du att det är ganska bra om ett tävlingsstråk innehåller rätt mycket uppförskörning? Ja, jag gillar uppförsbacka mycket bättre än släta. De var fyra bröder Fåglund som tre gånger blev världsmästare i lagtempo på 60-talet. Och det blev silver och brons i OS. Gösta, Sture, Erik och Thomas. 1970 blev de proffs i Italien. Gösta var den stora stjärnan. När jag åkte ner så hade jag aldrig räknat med att det skulle kunna gå så bra för mig. Första året tar man med som ett läroår. De här stora bögarna som man har hört talas om i alla år som har varit så bra, så man trodde ju aldrig att man skulle kunna göra några placeringar man kom ihop med dem. Möt Gösta Fåglund Petterssons miljö. Tour de France, världens hårdaste cykeltävling och största ambulerande idrottscirkus. Fåglund kommer trea i sitt första Tour de France 1970. 436 mil. Under 23 dagar mitt i högsommaren följs dessa rullande gladiatorer av cirka 25 miljoner åskådare ut med vägarna, av 200-300 pressmän, av tv. Dagsetapper kan vara 25 mil långa. Värst är bergspassen, ibland upp till toppar på över 2000 meter. Gösta och Thomas Pettersson var de första svenskar som genomförde Tour de France. Lidandes väg, som en fransk författare kallade loppet. Med sin tredje placering klev Gösta Pettersson in i världseliten. Och här är Gösta mot mål under en av loppets hårdaste etapper, den 18:e. Fyra hemska bergstoppar under 13,5 mil. Målet på berget Tourmalet, 1770 meter över havet, en skidort helt insvept i en rå dimma. Sista 12 kilometerna har haft en stigning på nära 1000 meter. I bergen avgörs Tour de France. Här slutar allt taktiskt manipulerande. Här finns bara två element, berget och åkaren. Man måste vara fysiskt stark, psykiskt stark. Att man ska kunna klara av sådana här långa tävlingar som den här, Frankrike runt och i Italien och annat. Man måste ju kunna åka allting för att man ska kunna vara en bra cyklist. Man måste kunna vara en bra spurtare, man måste kunna åka berg, man måste kunna åka tempo. För att man ska kunna vara en riktigt bra cyklist. Nu är det Giro d'Italia 1971. I belgaren Eddy Merckx frånvaro är det Gösta Fåglund Pettersson som är på väg mot seger. Den hittills enda svenska triumfen i de allra största proffsloppen. Men idag handlar det om Gösta Pettersson från Vårgårda. Och här ser ni honom i samma oföränderligt starka tempo på den hala vägen in mot målet. Och nu kommer Lanaglia Rosa in i Milanos cykelvelodrom. Och han vinner Italien runt 1971. Grattis säger vi tillsammans, Sture, du och jag. Ja, du är han ju världens näst bästa efter Eddy Merckx. Det är otvivelaktigt.